Game Gamer. Hej, jag är i stugan och har jättekul. Det vore ännu skojigare om du också var här. Hälsa på och hjälp mig kolla runt i naturen, vet jag. Vi ska ha superroligt tillsammans. Hälsningar från Kalle McCollen. Hej, vad kul att du är här. Börja med att välja en låda i byrån. Om du vill välja en ny låda klickar du på en som är vit. Om du valt låda förut kan du ta din egen låda den här gången. Klicka på den låda du vill välja. För att du ska kunna känna igen din egen låda får du måla den med någon färg. Klicka på den färg du vill ha på lådan. Så där ja! Nu har du en låda. Jag ska visa dig vad du kan göra här i stugan. Först ska vi ta fram din ryggsäck. I den kan du bära de saker du hittar ute i naturen. Du ska också ha med dig din samlarbok. I den kan du lära dig mer om alla spännande djur och växter du träffar på i naturen. Du behöver en bärkorg också. Ute i naturen finns det flera spel. När du klarar spelen får du olika sorters bär som samlas i korgen. Så där, nu har du alla saker du behöver. Vi ska titta runt lite i stugan. Klicka på den där underliga maskinen på bordet. De bär som du får i korgen kan du tömma här i bärmaskinen. Det kommer att hända spännande saker om du gör det. Nu kan du klicka på bokhyllan. Här i bokhyllan finns det en del roliga filmer du kan titta på. Jag tycker att du ska prova att klicka på dem sen. Nu är du redo att börja. Ha det så kul ute i naturen och här i stugan. Kvalster. Kvalster. Det här är pansarkvalster som bor ute i naturen. Men det finns nästan hur många sorters kvalster som helst runt oss. Det finns en sort som sitter på människan, i håret och i ögonbrynen. Och den heter hårsäckskvalster. Hemma i våra sängar ligger dammkvalster och smaskar på hudflisor som ramlar av oss när vi sover. Kvalster är inte farliga, men kvalsterbajs kan klia om man är allergisk mot det. Visste du att fästingen också är ett kvalster? Faktiskt ett av de största kvalstren som finns. Fästingen har funnits på jorden i 200 miljoner år. Men ingen vet vad fästingen egentligen gör för nytta i naturen. Finns det något här inne som du vill veta mer om? Nej, nej. Ja, Ada. Nej. Jag finns här nere hela tiden om du vill med något. Ha så kul. Hejsan. Klicka på ryggsäcken. Du har ju ingen bajs i ryggsäcken. Skynda dig ut och samla. Använd krattan för att ta bort blommor. Det här är skräp. Det ska ju inte ligga i naturen. Ta med det och kasta i soptunnorna, vet jag. I naturen ska det ju vara rent. Nej, men mera skräp. Hjälp till att städa i naturen och lägg skräpet i soptunnorna.
Mata hästen. Mata hästen. Jag är en liten undulat som fått för lite med mat. Ojsan, ojsan. Goddagens. Ja, du hörde väl inte att jag sjöng, va? Bra. Ta bara tag i en blomma och för den till min mun. Jag ska smaka på blomman och berätta för dig vad den heter. Skynda dig, jag är jättehungrig. Det där var en prästkrage. Tja, jag har ju smakat på godare blommor, men samtidigt finns det ju värre också. Stickig men god brännässla. Fy rackars. Det var en smörblomma. Den smakar jätteäckliga. Dessutom är de giftiga. Rödklöver, smaskens, det var jättegott. Jag vill ha mer av den. Ljung heter den, läcker färg. Ja, inte supersmaskens precis, men den går väl ner. Rödklöver, smaskens, det var jättegott. Jag vill ha mer av den. Vid sinnespolan, tugga inte själv på växterna i naturen. Låt mamma eller pappa visa dig vad som går att äta. Varg. Varg. Vargarna lever tillsammans. Man kallar det för en flock. Vargarna ylar för att hålla ihop sin flock och för att hålla andra vargar borta från flocken. Honan och hanen håller ihop hela livet. Korsning, korsning! Film time! Hej! Idag ska mitt naturtips handla om naturens godis. Klöver. Ta så här. Ett par kronblad. Se till så inte kommer något grönt med. Sen stoppar du in den i munnen. Då känner du en söt honungssmak. Fast du får se upp så att humlorna har hunnit före dig, för de älskar också klöver. Harsyra. Det här är harsyra. Som ni ser en lite limegrön. Så det är ganska lätt att skilja den från klöver. Det smakar ungefär som citron. Ängsyra. Ja, det sista jag tänkte smaka på, det är ängsyra. Det är sån här med små rödgröna frön ungefär. Fast det är bladen man ska äta. Nu ska jag smaka. Ja, det är ganska gott. Smakar ungefär som harsyra. Men kom ihåg att aldrig smaka något i naturen utan att fråga en vuxen först. För det kan faktiskt vara giftigt. Tjena, boss! Wow! Med en sån här vanlig prästkrage kan man pröva sin kärlekslycka. Är du kär i norrut? Nej. Vet du någon som är kär i dig då? Nej. Okej. Eller... Vi låtsas att det finns någon där ute som heter Pelle, som är kär ut. Eller ja, vi tror att han är kär i dig, låtsas vi. Älskar, älskar inte. Älskar, älskar inte. Älskar, älskar inte.
Älskar, älskar inte. Älskar, älskar inte. Älskar, älskar inte. Älskar, älskar inte. Han älskar dig! Jag kom på dig, Pelle. Du sitter där ute och älskar ut du. Näckros. Kikar vi en sjö, en damm eller en å under sommaren så kan du få syn på näckrosor. Det är vanligast med gula och vita blommor. Man brukar kunna se att det växer många blommor tillsammans. Det blir nästan som öar på vattenytan. Skräddare. På vattenytan finns något som kallas ytspänning som gör att ytan nästan har som en seg hinna. Skräddaren är jättelätt. Det gör att den klarar av att gå på ytan. Jag är inte så bra på att hålla andan. Jag klarar ungefär 20 sekunder utan luft. Det är syret man behöver. Syret finns i luften och det är det man behöver för att överleva. Delfinerna som bor här, de kan hålla andan i 10 minuter. Men de som är allra bäst på att vara under vattnet är förstås fiskarna. De kan simma och simma utan att gå upp för att ta luft. Det finns nämligen syre i vattnet också, även om det kan vara svårt att se. Och fiskarna, de kan använda det syret och andas i vattnet. Det är för att de har gälar. Alla fiskar har gälar, men de kan vara svåra att se. Men på den här salamandern, som heter axolotl, så sitter gälarna utanpå kinderna och syns jättetydligt. Och nu ska jag visa hur gälarna fungerar. Vi säger att de här pingisbollarna är syrebubblor som finns i vattnet. Och den här hoven är fiskens gälar. Så drar jag hoven genom vattnet här. Då fångar den upp syrebubblorna. Men vattnet silas igenom. Ah! Har du sett simfötterna här? Nu tänkte jag visa hur man gör en vattenkikare. Och nu måste du också titta ut för det här är jättekul. Man tar en vanlig kaffeburk. Och så tar man plastfolie. Lägger den så. Så drar man loss. Och så ska man spänna lite men inte... inte så väldigt mycket, för det ska kunna bukta ut lite också. Gummisnodden. Sådär. Kom så går vi och prövar. Det blir en liten inbuktning där. Och det gör att det blir förstoringsglas. Kolla, jag kan bamsa fötter! Din tur. Spigg. Här har vi en spigg. Den känner man lättast igen på taggarna som den har på ryggen.
Ofta kan man få syn på ett helt stim med spigg på grunt vatten vid en strandkant. När spiggen ska para sig blir hanen alldeles röd på magen för att honorna ska tycka att han är extra snygg. Det mest speciella på mörten är de röda ögonen. Man skulle kunna tro att mörten varit uppe sent och är jättetrött. Men det ska vara så. Mörten får akta sig, för det är många andra fiskar som lever på att äta mört. Själv äter den mest smådjur, alger eller plankton. Abborre. Abborren vill gärna gömma sig bland sjögräs eller vass för att det ska bli svårare att se den. De svarta strecken längs sidorna hjälper till att dölja abborren. Ryggfenan har en massa spetsiga taggar. Det gör ganska ont om man sticker sig på dem. Lax. Laxen föds i en liten å någonstans där vattnet strömmar mycket. När den blir lite större simmar den ut i havet. När fiskar parar sig säger man att de leker. Laxen simmar tillbaka till den å där den själv föddes och leker där. Det är fantastiskt, för även om den simmat jättelångt från sin födelseå så hittar den tillbaka. Gädda. Ser du vad lång och smal gäddan är? Honan kan faktiskt bli nästan 2 meter lång. Om den gick upprätt skulle den slå huvudet när den gick igenom en dörröppning. Vilken tur att den simmar. Gäddan kan bli riktigt gammal. Den äldsta gäddan man någonsin hittat var 33 år gammal. Ål. Den här långa fisken som nästan ser ut som en orm är en ål. Alla ålar föds på samma ställe, i ett hav som heter Atlanten. Sen får ållarverna skjuts med vattnets strömmar hit till oss. När ållarverna blivit vuxna fiskar och ska ha barn själva, simmar de tillbaka till Atlanten och parar sig. Mal. Det här är en mal. Nu ska du få veta något häftigt. Malen känner smak med hela kroppen när den simmar. Den har nämligen smakceller på hela kroppen. Man skulle nästan kunna kalla den för en simmande tunga. Läskburk. Stort batteri.
Siles hår. Köttätande växter växer på ställen där jorden är väldigt näringsfattig, till exempel på myrar. Därför måste de skaffa mat på något annat sätt. De har utvecklats så att de kan ta näring från insekter istället. De äter bara insekter. Du behöver inte vara ett dugg orolig om du hittar en köttätande växt på någon myr. Den kommer inte att bry sig det minsta om dig. Oj, här ligger det bajs. Undrar vad som händer om man lägger det i en rabatt. Duva. När duvorna dricker doppar de näbben och suger i sig vattnet. De flesta andra fåglar måste lyfta på huvudet för att kunna svälja vattnet i klunkar. Men det behöver inte duvorna göra. De kan svälja med näbben kvar i vattnet. Spindlarna vid bäcken. Hej, tjenare, puva. Kolla in bambinos här, va? Och så mina 20 småbrossor. Ja, de har liksom fastnat på andra sidan och kommer inte över bäcken här, va? Det vore superschysst om du kunde lägga ut brädorna och pinnarna på stenarna så att de kan komma över till mig, va? Yeah, varje bräda passar bara på ett ställe. Prova dig fram, kompis. Ciao. Men hej, ciao, storebror. Kom... Mamma mia! Du var så duktig att du måste få några hallon. Hallon? Vill du spela en gång till? Yeah, yeah! Okej! Okay. Men tack för hjälpen, Polan. And. Gräsänderna kan bo nästan var som helst. Många av dem har blivit så tama att de trivs bra i städernas parker. De finns också ofta på stranden där det finns goda chanser att hitta mat. Till exempel brödsmulor som vi människor tappat. Konservburk. Lodjur. Lodjuret är ett kattdjur. Det är släkt med våra tama huskatter. Det kan man ju se tydligt. För visst är de lika. Ett lodjur har tydliga tofsar på sina öron. Det är härligt att sträcka ut sig i gräset. Lodjuret är ett väldigt skyggt djur, så det är svårt att få syn på det.
Det bor på något undanskymt ställe djupt inne i skogen. Kurra gömma med räven. Dagmask. Dagmaskarna andas genom en massa hål på kroppen. Det är jätteviktigt att kroppen är fuktig så att hålen inte torkar igen. Men om det ösregnar ute kan det bli för mycket vatten i jorden. Då måste masken skynda sig upp för att inte drunkna. Väl uppe gäller det att akta sig för de farliga vattenpölarna. Kurra gömma med räven. Hej du, här är jag. Det ska bli spännande att leka med dig. Jag gillar att leka kurra gömma. Det är så roligt att se om du kan hitta mig. Om du tror att jag är under en buske så klickar du där. Så får vi se om du gissar rätt. När du hittar mig får du några blåbär. Är du beredd? Nu gömmer jag mig. Håll för ögonen. Jag är klar. Du kan titta nu. Ovanpå mitt gömställe brukar ormar ligga och sola. Vad duktig du är. Blåbär. Vill du leka en gång till? Ja. Toppen. Jag gömmer mig nu. Titta inte. Okej. Nu kan du titta. Jag finns bakom en stam. Jag finns bakom någonting som växer. Jag finns bakom någonting som har bark. Jag finns bakom någonting som har bark. Vad duktig du är. Blåbär. Ska vi prova igen? Ja. Nåväl, hej så länge. Hoppas vi ses snart igen. Örn. Örnen har ett jättebra sätt att se faror, nämligen ögonen. Örnen ser ungefär dubbelt så bra som människan. Och ögonen är förstås jättebra också när örnen spanar efter mat. Men kolla, mer bajs. Man kanske borde lägga det i rabatten vid stugan. Men kolla, mer bajs. Man kanske borde lägga det i rabatten vid stugan. Mygga. Myggor, de gillar vindstilla platser, mörka kläder och varma och svettiga personer. Hej, hejsan kompis! Nu ska vi spela lite tillsammans, okej? Okay? Ja, vi ska äta de supersmaskiga godisarna. Men akta dig så att jag typ inte liksom åker in i min svans eller något annat. För då måste vi börja om. Du styr mig med höger och vänster på pilknapparna. Du kan också styra mig genom att trycka med musen och hålla den nere någonstans. Då åker jag ditåt. Fattar du? Välj själv vad du tycker är lättast. Åh, där borta är den! Njam, njam! Mums! Akta! Njam, njam! Som slalom! Super wow! Nu är jag en meter!
Som belöning ska du få krisper om efter spelet. Mums! Mums! Aj! Nu är jag 2 meter! Slurp! Mums! Akta stenen! Här har smak! Akta stenen! Hej, fattar du? 3 meter! Päronsmak! Mm, jordgubb! Där borta är den! All typ apelsin! Jag är hela 4 meter nu! Där borta är den! Där borta är den! Mm, jordgubb! Stenen! Stiligt! Här får du krusbären jag lovade dig! Krusbär? Vill du typ spela en gång till, kompis? Nej! Hej, okej! Okay. Ingen fara! Simma lugnt och hälsa på mig när du vill, Polan! Pappkartong. Fjäril. Innan fjärilen blir så vacker ligger den i ett litet, litet ägg. När ägget kläcks kommer ut en larv som efter ett tag blir till en puppa. När puppans skal brister kommer det till slut ut en färdig fjäril. Fästing. Vi låtsas att jag har fått en fästing på handen. Då tar jag fästingborttagaren. Då trycker jag ihop fjädern på den så här. Så tar jag ett rejält tag om fästingen som sitter där. Och så släpper jag upp fjädern. Då kniper den åt. Fästingborttagaren kniper åt om fästingen. Och så drar man bara rakt upp. Och följer fästingen med här. Svårare än så är det inte. Nu kanske du tror att fästingen är ett elakt djur, men det är den inte. Den har bara kommit på ett väldigt smart sätt att överleva på. Och så länge du ser till att ta bort fästingar som har bestämt sig för att äta lite av dig, då behöver du inte alls vara rädd för dem. Björn. Brunbjörnen är Sveriges största rovdjur. Den ser kanske klumpig ut, men den är jätteduktig på att klättra i träd. Och om den vill se bättre ställer den sig på 2 ben. På vintern är det svårt för björnarna att hitta mat. Därför går de i ide och sover ända tills det blir vår igen.
mygga. Man kan verkligen undra varför myggorna suger blod. Det är faktiskt bara mygghonorna man behöver passa sig för. Hannarna, de nöjer sig med att suga saft från blommor. Men mygghonor, de måste ha blod för att deras ägg ska kunna utvecklas till färdiga myggor. Ek. Ekar kan bli väldigt gamla. Rumskulla-eken som finns i Småland tror man är nästan 1000 år gammal. Riktigt gamla ekar är ihåliga. Tänk vad spännande med en grotta inne i ett träd. Hjälp nyckelpigan. Ja, men tjenis liksom bara. Gud vad kul att se dig liksom. Ser du där borta va? Det finns en uläcklig blomma där va? Jag ska typa dit va, och det vore superschysst av dig att hjälpa mig liksom. Du ska typ styra mig med den här hårfönen liksom. Förbi de där äckliga köttätande växterna alltså. Håll fönen bakom mig och klicka med musen så åker jag framåt. Läckert va? När jag kommer fram får du några hjortron då då. Nu kör vi liksom. Vänta, skita så tar jag dig. Akta så att jag inte tar dig. Nu kommer jag att ta dig. Skita, skita. Akta så att jag inte. Det var ju ungefär bara det mäktigaste och grymmaste av allt. Här får du några hjortron. Nu kommer jag ta dig. Hjortron. Ska vi tära igen då? Ja, men okej då. Kom snart tillbaks ba. Örn. Örnen har ett jättebra sätt att se faror. Nämligen ögonen. Örnen ser ungefär dubbelt så bra som människan. Och ögonen är förstås jättebra också när örnen spanar efter mat. Här var det fin! Wow! Nu ska vi visa hur man gör fina konstverk i snö. Jag ritar en anka. En väldigt söt anka som ni ser. Men om det blir fel när man målar då? Jo, då tar man sån här snö. Så trycker man dit den där det är fel. Ja, perfekt sudd, eller hur? Kälkåkning med lämmen. Nej men hejsan, vad kul att du hälsar på mig i kälkbacken. Nu ska vi samla smaskigt godis och hoppa tillsammans. Men du, akta dig för träd och älgar och sånt. Jag ser lite dåligt ja, så du får nog hjälpa mig att styra kälken. Du kan styra kälken åt sidorna med pilknapparna på tangentbordet, men också genom att trycka på musknappen åt det håll du vill åka. Tryck på pilknapparna eller musknappen för att börja. Peace.
barn, här får du smultron. Smultron? Vill du prova en lite svårare bana? Jo visst! Vad kuligt! Vänta lite så ska jag ta mig upp i backen igen. Upp i backen! Akta trädet! Godis! Aj, aj, aj! Superbra stitpolan! Här får du smultron! Smultron? Vill du åka mer med mig? Nej! Hej då, polan! Vi ses en annan gång! Ekorre. Ekorren kan använda svansen som ett varmt täcke när det är kallt ute. Ja, men tjenes liksom bara. Glasflaska. Jag är en filmarmyra! När man ritar en sol, då brukar man göra ungefär så här. Solen. Och sen några strålar ut så. Snyggt va? Men i verkligheten så ser inte solen ut så här. I verkligheten så lyser hela solen hela tiden. Det blir så många strålar att de inte går att räkna. Det är ungefär som att säga att en glödlampa har ett visst antal strålar. Om man däremot kan räkna ut är hur mycket solen lyser. Solen lyser lika mycket som... fem kvadriljoner glödlampor. Det är mycket. Myra. Snart ska jag svara på frågan om myrorna har någon näsa. Men först tänkte jag att vi skulle kolla om de kan lukta. För att förklara det så tar jag på mina kompisar i myrstacken. Grejer. En sockerbit. Som jag lägger här. Snus. Lägger vi på andra sidan. Så jag har byggt en bro här. Till myrorna. Nu väntar vi lite. Se vad som händer. Det här visar ju att myrorna känner skillnad på god och dålig lukt. Men har då myrorna någon näsa? Ska se. Här har jag en bild på en myra. Ska vi se. Ja, ögon har de, antenner, ben. Men nej, myrorna har ingen näsa. Inte någon sån som du och jag har i alla fall. Men det är inte våra näsa som gör att vi känner dofter. Utan det är celler som sitter i näsan. Så kallade luktceller.
Hos myrorna så sitter de cellerna på fötterna och på antennerna. Så man kan säga att myrorna, de luktar med fötterna och antennerna. Och när de ska säga hej till en kompis, då hälsar de med antennerna. Hej, hej. Tjena. Tall. Du kan se skillnad på tallbarr och granbarr genom att tallbarren är längre och sitter i par. Granens barr är kortare än tallens eftersom granar växer där det inte når fram lika många solstrålar. De kan då suga upp mer solljus genom att istället vara korta och många. Ser du pappas fina horn? Ska vi se om du kan träffa dem med ringar? Mamma har inga horn, men hon tar på sig en rolig hatt så kan hon också vara med och leka. Jag har inte heller några horn, men jag fångar ringarna runt huvudet. Klicka med musen för att kasta ringen. När du har träffat med 5 ringar får du några svarta vinbär. Nu börjar vi leka. Kom mamma och pappa, nu blir det roligt igen. Du, prova att kasta ringarna lite framför oss. Då blir det lättare att träffa. Ja, inte riktigt. Härligt! 4 ringar kvar. Åh, vad bra! 3 kvar. Hoppsan! Försök igen. Wow, snyggt kast. 2 kvar. Åh, vad bra! Bara 1 kvar. Bra jobbat, kompis! Svarta vinbär till dig. Svarta vinbär. Vill du köra igen? Nej! Okej då, vi ses snart igen. Kobingo. Hejsan! Vad roligt att du hälsar på. Jag äter så racka bajsans mycket gräs och jag är jättebajsnödig. Och det är ju tur för då kan vi spela bingo. Du och Hackspetten gissar vilka rutor ni tror att jag kommer att bajsa i. Du börjar att gissa. Klicka i en av rutorna så kommer ett kryss i den. Sen gissar Hackspetten. Han har ringar. När ni har gissat 5 gånger var börjar jag bajsa. Om jag bajsar i alla dina rutor innan Hackspettens rutor är fyllda så vinner du. Då får du några jordgubbar i din korg. Nu börjar vi, för nu kan jag snart inte hålla mig längre. Sätt igång och gissa så kör vi. Kanske denna. Jag tror på denna. Jag tar denna. Jag väljer denna. Kanske denna. Mm. Mm. 3 kryss kvar. Jajamän! Mm. Bara 3 ringar till. Lalala! Såg du? Mm. Oj då! Mm. Oj då! Jajamän! Mm. Nu hade du lite otur. Ska vi spela igen? Ja! Vad roligt! Då är det bara att börja gissa igen. Kanske denna.
Jag tror på denna. Då tar jag denna. Jag väljer denna. Jag väljer denna. Vilken långis, va? Lalla-ja! Lalla-ja! Tre kryss kvar. Lalla-ja! Bara tre ringar till. Såg du? Oj då! Såg du? Sista krysset. Gör om det om du kan. Jajamän! Oj, bara en ring till. Herregud! Oj då! Jordgubbar. Vad säger du om en runda till? Okej, då fortsätter jag äta gräs så kan vi spela med nästa gång. Vi ses snart! Fluga. Film! Ser ni ögonen? Nej, det kan vara ganska svårt. Vi tar och tittar på den här låtsasflugan istället. Ögonen sitter här. Här ser det ut som flugan har två ögon. Men i varje sånt här stort öga så sitter det tusentals små. De kallas för facetter. Facetterna gör att flugan kan se framåt och bakåt åt sidorna, upp och ner samtidigt. Det är jättebra för flugan att ha så här många ögon, för då kan den vila några medan andra håller koll. Uggla. Fåglar har inte päls, de har fjädrar. När en fågel fryser burrar den upp sig till en boll. Då blir fågelkroppen extra varm. När fåglar putsar sig stryker de fett över fjädrarna. Fettet gör att fåglarna håller sig torra. Vattnet rinner nämligen av fjädrarna. Jag tänkte demonstrera det med hjälp av den här trutfjädern. Titta nu vad som händer om jag droppar vatten på den. Björk. Björkar har vit stam med mörka fläckar på. Det vita på stammen kallas för näver. Löven är härligt gröna och om du tittar noga på ett löv ser du att det är små taggar på kanterna. Som tur är så sticks inte taggarna. Den här stora ytan på bladet kallas för bladskiva. Och om man vänder på bladet så här så ser man massa olika streck. De kallas för nerver. Och det stora strecket i mitten är mittnerven. Bladet sitter fast här med skaftet. Och som ni sa så är ju bladet grönt. Det beror på ett färgämne som heter klorofyll. Klorofyll
betyder faktiskt grönt blad och är just grönt. Klorofyllet är livsviktigt. Det gröna färgämnet är hela tiden jättesuget på solljus. När klorofyllet får sol och vatten kan det förvandla det till mat. Maten går från bladet via nerverna in till trädet eller växtens stam. Men inte nog med det. Bladen ger oss också det allra viktigaste för att vi ska kunna andas. Man skulle kunna säga att alla blad är som små fabriker. Men inte fabriker som spyr ut rök och giftiga gaser. Bladen, de sprutar istället ut det som vi måste ha för att kunna andas. Syre. Svamp memory. Ser du vad mycket svamp? Vi ska spela memory. Para ihop svamparna två och två. Klicka först på en svamp och se vilken sort det är. Om det till exempel är en fingersvamp så ska du försöka hitta den andra likadana. När du parat ihop alla svamparna får du några lingon som belöning. Nu är det bara att sätta igång. Lycka till! Murkla. Och en murkla. Vilket proffs! Fingersvamp. Och en kantarell. Karl-Johan-svamp. Och en fingersvamp. Fingersvamp. Och en fingersvamp. Jajamän! Karl-Johan-svamp. Och en Karl-Johan-svamp. Jajamän! Kantarell. Och en kantarell. Bravo! Lingon. Vill du prova en gång till? Nej! Okej, kom snart tillbaka. Kom ihåg att inte äta av någon svamp innan du vet säkert vad det är för sort. Vissa svampar är giftiga. Flugsvampen till exempel. Vi ses! Frågesport med ugglan. Vad gör ni? Hallå? Ja, så där var ni. Visst är det mycket träd nu för tiden. Det är väldigt lätt att man går vilse. Men det är ju bra, för jag har några vilsetricks att visa er. Häng med! Det första trickset är så här. Man har en visselpipa med sig i skogen. Och det är också lättare, för då slipper man skrika. Om man skriker, då får man ont i halsen. Dessutom är det också lättare för den som försöker hitta dig. För att skrika låter inte lika högt. Visselpipa. Väldigt bra trix. Det här är knep nummer två. Vad är det här bra för? Jo, man kan ju börja med att knyta massa rosetter så här. Nu ska jag följa hela vägen. Bra. Nu är det dags för det bästa och sista trixet. Trix nummer tre. Man blundar och kramar ett träd.
känns det både tryggt och dessutom så är det lättare för den som letar efter den än att komma och liksom hitta den. För att då står man ju alldeles stilla, annars kan man ju gå om varandra. Som här är ett träd och så går man runt det och sen går man iväg och då kommer de andra och går runt trädet och sen går den. Det blir inte så bra. Men står man bara så här och inte letar vägen hem, då är det lättare att den som letar efter den kommer och kan hitta hem. Frågesport med ugglan. Hoho! Här sitter jag på min gren. Jag har en massa spännande frågor till dig. Jag ställer 3 frågor och du får välja ett svar. Hoho! När du har svarat rätt på alla 3 får du några röda vinbär. Hoho! Här kom den första frågan. Klicka på det svar du vill välja. Hoho! Vem tror du har lagt sig här på vintern? Precis. Igelkotten sover vinterdvala. Gärna i en lövhög. Vilket djur bor här, tror du? Myra. Ja, det var rätt. I myrstacken bor många flitiga myror. Vem har lufsat här, tror du? Björn. Bra! Så här ser björnens spår ut. Nu har du klarat alla 3. Här får du dina röda vinbär. Varsågod. Vinbär. Vill du ha fler frågor? Ja! Ha det så bra. Titta hit var dag. Stort batteri. Plast. Gran. Granen har faktiskt blommor på grenarna. De är röda och blir till kottar när de har pollinerats. Pollinering betyder att pulver från en hanblomma träffar en honblomma. När det har hänt utvecklas blomman till en kotte. Pulvret kallas för pollen. Kotten släpper sedan frön som hamnar på marken och växer upp till nya träd. Fantastiskt, va? Ticka på träd. Den här svampen kallas ticka. Det finns många olika sorters tickor, men just den här växer på trädstammar. Det gör den för att den hittar sin näring i trädet. Man brukar säga att svampen är en parasit. Det betyder just att den tar näring från trädet. Det träd som svampen sitter på kallas för värd. Duva. Förr i tiden använde man duvor som budbärare, brevduvor, när man ville skicka ett meddelande till någon. Idag har vi ju telefoner och datorer istället. Men tjenare! Hur är läget? Naturen ska hållas rent och sortera skräpet du hittar genom att lägga det i soptunnorna och batteriholken.
Glas. Jättebra! Metall. Wow, super! Metall. Ah, nu blir djuren jätteglada! Batterier. Ah, nu blir djuren jätteglada! Batterier. Jättebra! Batterier. Nu blir djuren jätteglada! Plast. Aha, super! Plast. Så ska det se ut! Papper. Papper. Nu var du duktig du! Kom ihåg att aldrig slänga skräp i naturen! Åh, vi syns kompis! Pappkartong. Varg. Vargen är ett djur som precis som hunden pratar med svansen. Vargarna viftar på sina svansar för att visa att de är glada och att de tycker om att vara tillsammans. Ibland pekar svansen rakt ut. Då visar vargen att den känner sig stark. Och ibland pekar svansen neråt. Då visar vargen att den är svag och lite osäker. Hejsan! Klicka på ryggsäcken. Klicka på bajset och lägg det i rabatten så får du se vad som händer. Kobajs. Kräftbajs. Kobajs. Ugglebajs. Kräftbajs. Kobajs. Spindelbajs. Använd krattan för att ta bort blommor. Hejsan! Klicka på ryggsäcken. Klicka på bajset och lägg det i rabatten. Så får nyckelpigebajs. Snäcka. Många djur berättar vad de vill genom att sända ut dofter och genom att ta på varandra. Det gör till exempel snäckan. Nu säger snäckorna hej. Hackspett. Har du hört det här ljudet någon gång? Det är en hackspett som hackar på en trädstam. Det gör den för att leta efter mat där inne i stammen eller för att bygga ett bo i hålet. Hanen hackar också för att locka till sig honor och för att tala om för andra hackspettar att det är hans område. Hackspett. Fjällräv. Fjällrävarnas hem kallas lya och är ett hål i marken. Här har vi fjällrävarnas egen lya. De har grävt den här hos oss.
Nu ska vi titta här hur man kan se om en lya är bebodd eller inte. Det första man tittar på, det är om det finns päls. För det betyder att de går in och ut och använder hålet. Sen luktar man ner i hålet om det luktar räv. Luktar ganska starkt, lite fränt sådär. Sen tittar man på lyan om det finns någon färsk spillning. Om det finns färska matrester. Det är väl egentligen stort sett det man tittar på. För då vet man om det finns någon räv. Och hittar man någon räv på lyan, man tror att det är någon som bor här. Så går man iväg en bit. Och så sitter man bara och väntar. Och väntar man bara tillräckligt länge så kan man få se en fjällräv. På riktigt. Fjällräv. Brännässla. Om man har handskar på sig går det bra att plocka små brännässlor och koka dem till nässelsoppa. Det är smaskens och jättenyttigt. Nässlorna innehåller massor med vitaminer och andra nyttiga ämnen. Korsning, korsning! Myror, de tycker om sött. Så jag ska nämligen göra en bana åt dem. Och den som kommer först i mitten får ett pris. Nu ska vi börja att göra själva banan. För de som tycker om att gigga, då är det lätt. Jag älskar att gigga. Sådär! Hurra! Nu är banan klar. Nu börjar det krulla i stacken. Nu kommer de. De vill allihopa ha pris. Oj då! Det här är vårt. Jag kallar kul när det kommer myror. Kolla den myran. Jo, den kommer in. Den hantar sig fram, det syns. Titta, den vann! Vinnaren i denna. Du vet att du har fått ett eget paket. Myran i labyrinten. Åh, god dag och hjärtligt välkommen till min kära myrstack. Skulle du vilja vara så snäll och visa min arbetsmyra vägen ner hit till mig? Först måste ni hämta maten som finns här någonstans. Åh, jag är så hungrig! Hej, Polar! Jag är lite vilse här i den stora mörka myrstacken. Först måste vi hämta den gröna maten, sen ska vi till drottningen. Styr mig med pilknapparna på tangentbordet eller musen. Aha, maten! Jättebra! Ja, här är det. Men, åh, vad snällt av dig. Här får du några björnbär av mig som tack för hjälpen. Björnbär. Vill du spela en gång till? Nej, nej. Vad tråkigt att du sticker, men du kommer väl tillbaka snart? Snok. Att det är en snok, det ser man för att den har gula fläckar precis bakom huvudet här. Då
är det ingen huggorm. Lodjur. Lodjuret är ett rovdjur som jagar sina byten på kvällen. På dagen ligger det helst på någon bra plats och spanar. När lodjuret jagar smyger det försiktigt på sitt byte innan det tar ett snabbt språng och fångar haren, fågeln eller vad den har hittat den här gången. Konservburk. Ek. Eken blir nästan bara hälften så hög som tallen, det allra högsta trädet i Sverige. Men den blir bred, ska du veta. Man har sett en ek som är nästan 14 meter runt stammen. Det behövs 18 barn för att armarna ska räcka runt hela stammen. Konservburk. Fladdermus. Det här är Jens. Han är fladdermusforskare. Nu ska vi följa med honom ner i en gammal nedlagd gruva för att se om vi kan smygtitta på fladdermössen när de sover. Ja, det var fint. Det var gulligt det. Två, tre, fyra, fem stycken fladdermus sätter där. Det är två olika arter som sitter i ett och samma hål. Det är så att de är ju inte kompisar direkt, som ni förstår. Det är inte därför de sitter i samma hål, utan det är mest för att det råkar vara ett bra ställe. Fladdermössen sover hela vintern. Det kallas att gå i dvala. Det gör de helst där det är riktigt mörkt och svalt. Som i den här gruvan. Jaha, där uppe sitter faktiskt två stycken fransfladdermus. Fluga. Ser ni ögonen? Men tjenare! Hur är läget? Naturen ska hållas rent och sortera skräpet du hittar genom att lägga det i soptunnorna och batteriholken. Miljövänligt! Nu blir djuren jätteglada! Nu var du duktig du! Vi ses kompis! Tidning. Hejsan! Klicka på ryggsäcken. Klicka på bajset och lägg det i rabatten. Älgbajs. Fladdermus. Har ni sett vilken söt fladdermusunge? Det är en nordisk fladdermus som heter Fru Nilsson. Det är för att den heter Vespertilio Nilssoni på latin. Det betyder huslevande Nilsson.
Fru Nilsson och andra fladdermöss, de ropar jättehöga ljud ut i luften. Sen studsar ljuden mot till exempel en insekt och kommer tillbaka till fladdermusen. Då vet fladdermusen exakt var insekten befinner sig. Och så kan den fånga den. Mata hästen. Nyckelpiga. Maria nyckelpiga, flyg öster, flyg söder. Flyg hem till dina bröder, så får vi mat och kläder. Flyg, flyg, flyg. Läskburk. Kvalster. Det här är pansarkvalster som bor ute i naturen. Men det finns nästan hur många sorters kvalster som helst runt oss. Det finns en sort som sitter på människan, i håret och i ögonbrynen. Och den heter hårsäckskvalster. Hemma i våra sängar ligger dammkvalster och smaskar på hudflisor som ramlar av oss när vi sover. Kvalster är inte farliga, men kvalsterbajs kan klia om man är allergisk mot det. Visste du att fästingen också är ett kvalster? Faktiskt ett av de största kvalstren som finns. Fästingen har funnits på jorden i 200 miljoner år. Men ingen vet vad fästingen egentligen gör för nytta i naturen. Örn. Kurragömma med räven. Ekorre. Ekorren har sitt bo i ett träd. Antingen bygger den sitt bo själv eller så flyttar den in i ett övergivet fågelbo. Tidning. Vårtbitare. För vårtbitare är hörseln det viktigaste. Vårtbitare lyssnar sig nämligen till vilken partner de ska välja. Honorna brukar välja den hane som sjunger starkast och snyggast. Och öronen, de sitter inte där man skulle kunna tro, utan på knäna. Duva. Fiskmåsar gillar också att prata med varandra. Fågelsång är det vanligaste djurlätet i naturen. Och alla låter olika. Det är för att man ska kunna känna igen sina kompisar. Lodjur.
ek. Det här är kåda. Den klibbig smet som finns inuti trädet. Om ett träd skadas och får ett hål så sipprar kådan ut och täpper till hålet. Det är ungefär som att vi människor får sårskorpor. Ek. Ek. Nyckelpiga. De flesta nyckelpigor blir bara ungefär ett år gamla. Visste du att det finns nyckelpigor i flera andra färger? Tall. Tallen gillar att växa på ställen där det är torrt. Som där det är sand i marken till exempel. Tallens stam kan man använda till mycket. Man kan till exempel göra brädor som blir till hus. Av stammen kan man också göra pappersmassa som sedan formas till de papper som du ritar på. Duva. Har du tänkt på varför fåglarna lägger ägg? En av anledningarna är att de ska vara så lätta som möjligt. Tänk om fåglarna skulle ha ungarna i magen, precis som däggdjuren. Då skulle de vara alldeles för tunga för att kunna lyfta. Björk. Glasburk. Tall. And. Andhonan lägger ägg och i början av sommaren föds de små ulliga gulliga ungarna. Man kan se mamman simma omkring med sina små ungar på rad bakom sig. När ungarna har lärt sig flyga klarar de sig själva. Naturen ska hållas rent. Då sortera skräpet du hittar genom att lägga det. Jättebra! Glas. Jättebra! Så ska det se ut. Nu var du duktig du. Vi ses kompis. Duva. Ser ni vad som händer med pappersvingarna när man blåser på dem? Ja. Vad händer då, Victor? De åker upp. Just det, de lyfter. Så här. Det är precis så som fåglarnas vingar fungerar. Titta på den här gycklarörnen. När luft strömmar ovanför vingarna så lyfter den och kan hålla sig kvar i luften. Precis som pappret lyfte när vi blåste på ovansidan. Nu ska vi testa hur bra de här grejerna är på att flyga. Viktor, börja kasta skumgummibollen. Ganska dålig på att flyga, va? Nu kommer Liv och kasta pappersvalan. Wow! Den var ju mycket bättre. Och det beror på att pappersvalan har vingar. Fåglarnas vingar ser väldigt olika ut. Den här tornugglan, den har fjuniga vingar så att den ska kunna flyga tyst.
Och sen är vingarna ganska breda också. Och det är för att den ska kunna flyga långsamt. Då hinner ugglan se sina bytesdjur. Men om man ska kunna flyga riktigt, riktigt fort, då ska man ha smala vingar. Pilgrimsfalken är världens snabbaste fågel och kan flyga 250 km i timmen. Och det är snabbare än en helikopter. Tall. Järv. Håll med om att järven ser ut som en liten björn. Men den är mycket mindre än björnen och så har den ju svans. Precis som björnen så jagar järven sina byten. Den är ett rovdjur. Järv. Konservburk. Tidning. Ek. Det här är trädets stam. Och tittar man nära så kan man se trädets bark. Trädet har också grenar som sträcker sig mot solen. Trana. Det här är tranor. De är flyttfåglar. De har varit i varmare land över vintern. Men när det blir vår kommer de tillbaka igen. Tidning. Humla. Det är humlans vingar som gör att det surrar när den flyger. Humlan slår jättefort med vingarna och då låter det så här. Humlan flyger runt bland blommorna och samlar av den söta blomsaften som den tycker så mycket om. På samma gång hjälper den blommorna att para sig. Så utan att humlan vet om det så ser den till att vi får fler fina blommor i naturen. Plast. Duva. Dagmask. Det är ganska torrt i marken nu så att jag vet inte riktigt om... Ja, här har vi en dagmask. Här är en mask. Här har jag fyra stycken fina dagmaskar. Och här är faktiskt en som är vuxen. Men hur vet man det egentligen? När masken är vuxen får den ett lite tjockare parti på främre delen av kroppen. Det kallas gördel och har ofta en lite ljusare färg än resten av masken. Gördeln innehåller maskens könsorgan. Masken är både hona och hane på en gång. Den är tvåkönad.
tidning. Hej, tjenare! Varg. Så här ser vargens spår ut. Nästan som ett hundspår, fast mycket större. Hare. Ser du haren? På vintern är pälsen vit. Då syns den nästan inte i snön. Litet batteri. Spindel. En spindel klättrar omkring i sitt vackra nät som den spunnit av jättetunn silkestråd som faktiskt kommer ut ur rumpan. Den har fått syn på en smaskig insekt som har fastnat i nätet. Om man sprutar lite vatten på nätet, försiktigt med en blomspruta, så ser man tydligt alla trådarna. Nätet torkar snart och spindeln mår inte dåligt av det. Här sitter en riktig festmåltid och väntar på att spindeln ska börja sitt kalas. Hackspett. Skräddare. Vårtbitare. Vårtbitaren har jättekraftiga bakben. Det gör att den kan hoppa väldigt långt. När den hoppar fäller den ut vingarna så att den ska komma ännu längre. Ticka på räv. Rävens sinnen är väldigt skarpa. Den både hör, ser och känner lukt jättebra. Därför är det svårt att få syn på en räv. Den har känt din lukt och hört dig långt innan du kommer tillräckligt nära. Humla. Gran. Granen är spetsig upp till och bredare nere vid marken. Den ser ut ungefär som en stor grön triangel. Granens barr är korta och sitter ett och ett på grenarna. Att granen inte tappar sina barr på vintern vet du säkert. Vi brukar ju ta in julgranar och de har ju massor av barr. Dagmask. En del tror att om man delar en dagmask så får man två. Men det är fel. Dagmasken har bara mun i ena ändan. Och den enda som inte kan äta, den dör. Så man ska låta dagmasken vara hel. Frågesport med ugglan. Yeah.
mygga. Känner ni igen det här ljudet? Ljudet av en mygga som närmar sig. Visste ni att myggan kan känna lukten av min andedräkt på 20 meters håll? Det känns ju faktiskt inte så där jättemycket när myggorna bits. Men vet ni hur den gör när den suger blod? Först så sågar den upp ett litet hål med sågtänderna som den har på sin sugsnabel. Sen börjar den suga i sig blodet i armen. And. Gräsandens fötter ser nästan ut som paddlar. Mellan tårna har den simhud som gör att den lätt kan paddla sig fram genom vattnet. Anden är också väldigt lätt så att den ska flyta bra. Älg. Älgen är skogens största djur. En älgtjur kan väga 800 kilo. Mer än en hel skolklass med 7-åringar. Duva. Fluga. Brännässla. Filmtime! Tittar man riktigt, riktigt nära på brännässlans blad så ser man massor av små, små, små brännhår. När man kommer emot brännässlan så går brännhåren av och en liten vass tagg sticks in i huden. Ur taggen sprutar en vätska. Det är den som gör att det svider. Och det är faktiskt samma vätska som de här myrorna sprutar in när de bits. Myrsyra kallas den. Om man har bränt sig på en brännässla så kan man leta rätt på groblad. De ser ut så här. Så plockar man ett. Knycklar ihop det lite grann så här. Och så gnuggar man det mot stället som man har bränt sig på. Så här. Ordentligt. Så. Så efter ett tag så svider det inte lika mycket. Björn. Just nu är vi i Dalarna och i den här skogen finns det fler björnar än någon annanstans i Sverige. Och här är ett björnbo. Eller ett ide som det kallas också. Och här på andra sidan, här sitter Sven. Sven är en riktig björnexpert, eller hur? Ja, det är mitt jobb. Jag jobbar med björnar så jag kan mycket om dem. Bra. Då kan väl du berätta för mig,
Hur ser man att det här är ett björnide? Man ser det på att det är så stort så att det kan inte vara någon annan djur som har gjort det här. Hur länge sover de sedan i sitt ide? De går in på hösten när snön kommer och maten snöar över. Och där ligger de tills våren när det börjar tina och blir varmt ut och de kan hitta ny mat. I idet som jag och Sven sitter bredvid har björnen Riga sovit. Det här är bilder på henne när hon just har vaknat. Och hon är jättetrött. Mata hästen. Myrlejon. Jag är en liten myra på strandpromenad. Men, vad är det som händer nu? En grop. Hallå, hjälp! Det här är en myrlejonlarv. Den gömmer sig i sanden och gräver en grop som myran ramlar ner i. Myrlejonet fångar myran och får sig en rejäl måltid. Myrlejonlarven förvandlas så småningom till en myrlejonslända. Konservburk. Igelkott. Man träffar ganska ofta på igelkotten inne i stan. Många är riktigt tama och ganska nyfikna. Om du vill kan du ställa ut ett fat med vatten till igelkotten. Eller prova med apelsinjuice. Ge den inte mjölk. Då kan igelkotten få ont i magen. Litet batteri. Grap. Fluga. Myrle. Björk. Tidning. Pappkartong. Men tjenare! Naturen ska hållas rent och sorterat. Batterier. Jättebra. Batterier. Super. Metall. Jättebra. Så ska det se ut. Miljövänligt. Så ska det se ut. Jättebra. Så ska det se ut. Metall, plast. Där passar den inte. Nu var du duktig du. Vi syns kompis. Varg. Ekorre. Visste du att ekorren kan äta 200 kottar på en dag? Det är mycket det. Snok. Ormar, de luktar med tungan. Varje gång ormen sträcker ut sin tunga så fastnar det lukt på den. När den sedan drar in tungan igen så känner den lukten i munnen.
vårtbitare. Glasburk. Glasburk. Tidning. Snäcka. Fintime. Det här är en snigel. Den har inget skal. Den lite mindre krabaten är en snäcka med ett fint skal på ryggen. Fästing. Här, i toppen av ett sånt här grässtrå, tycker fästingen om att sitta och vänta på att en hund, en katt, ett rådjur, en hare eller kanske en människa ska komma förbi. Fästingen är helt blind, men den har ett bra luktsinne. Den viftar med sina framben för att lättare kunna känna lukten av sitt offer. När fästingen känner att offret är tillräckligt nära, då kryper den helt enkelt över till det. När fästingarna är mätta efter sådär 3-4 dagar, då släpper de taget och då har de hunnit bli så här stora. Varg. Läskburk. Snäcka. Igelkott. Igelkotten har en hel massa taggar på kroppen. När den blir rädd rullar den ihop sig till en liten boll och fäller ut taggarna som försvar. Tidning. Trana. Pappkartong. Plast. Pappkartong. Spindel. Fjäril. Det här är en citronfjäril. Vingarna är alldeles citrongula. Citronfjärilen är den enda fjäril som övervintrar. När det är vinter och kallt sover den på marken i gräset. Svamp memory. Snäcka. Glasflaska. Fjäril. Den här fina fjärilen heter påfågelöga. Den heter så för att det ser ut som den har ögon på vingarna. Den här fjärilen är vaken på dagen, men det finns många andra fjärilar som istället är vakna på natten. De kallas nattfjärilar. Varg.
fästing. Snok. Fjällräv. Rävarna! Kom nu! Här ser ni, kom! Räven! Det här är Eva och hon är djurskötare. Hon hjälper djur som det inte finns så många kvar av i Sverige. Kom då, änglarna! Och här har vi ett sånt djur. En fjällräv. Jag tror till och med vi kan få fram dem. Om vi ger en stund. Kom! De två fjällrävarna heter Geika och Sipne. De bor i en park för utrotningshotade djur. Här, vännen. Så, ja. De vilda fjällrävarna äter mest fåglar, möss och matrester efter andra djur. Kom här, tösen. Ja, kom. Här. Men Geika och Sipne får all mat de behöver av Eva. Spindel. Fluga. Dagmask. Världens största dagmask bor i Australien. Den kan bli 3 meter lång och 3 centimeter tjock. Lika stor som det här repet. Tidning. Myr. Hej, tjenare! Fladdermus. Hare. Den här lilla harungen har ingen mamma. Den får hjälp av snälla människor som ger den mjölk ur en flaska. Visst är den söt? Harens ungar brukar kallas för harpaltar. Brännässla. Här har vi en jättefin brännässla. Man skulle nästan kunna tro att brännässlans blad är förälskade. För de sitter alltid så här, två och två, mitt emot varandra. Och de är hjärtformade. Ser ni? Jag har en fråga. Vad är det för likhet mellan den här och ett brännässelblad? Just det. Båda är sågtandade. Räv. Rävspåret ser nästan ut som hundens spår, men rävens trampdynor är lite mindre och sitter inte lika tätt ihop som hundens. Rävspåret är lite spetsigare än hundens spår också. Räven har 4 klor på varje tass. Det är lättast att se spåret i lera eller snö. Räv. Brännässla.
Du. Örn. Ticka på träd. Fluga. Lodjur. Myra. Myrorna äter skalbaggar, larver och andra insekter. Bladlöss är också en favorit. Men de äter förstås inte människor eller gummistövlar. Naturen ska hållas rent och så... Glass. Wow, super! Wow! Ah, nu blir det så ska det se... Jättemiljövänligt! Wow, super! Ah, nu blir det... Jättebra! Nu var du duktig, du! Ah, vi ses, kompis! Läskburk. Litet batteri. Korp. När korpen inte sitter på en gren och spanar älskar den att flyga. Ibland på våren kan man se den ha flyguppvisning. Då gör den lopar och störtdyker så det står härliga till. Korpen har faktiskt fått sitt namn efter hur den låter. Det låter nästan som om den säger korp. Eller hur? Hejsan! Klicka på ryggsäcken. Klicka på bajset och lägg det i rabatten. Ugglebajs. Rävbajs. Har du sett simfötterna här? La. Av. O. Gädda. De flesta fiskar sover när det är mörkt. Då ligger de alldeles stilla nära botten. Men det finns också fiskar som sover när det är ljust och är vakna på nätterna. Har du sett simfötterna här? Glasburk. Tran. Varg. Pappkartong. Litet batteri. Spindel. Myr. Järv. Järven är ett ovanligt djur. Det finns inte så många i Sverige. Den brukar bo i en håla under ett stenblock eller i en sån här snögrotta som den gräver på vintern. Utanför grottan ser du järvens spår i snön. Daggmask. Masken har varken ögon eller öron.
Istället känner den sig fram under jorden. Kvalster. Snop. Plast. Myr. Talljoxe. Den här talljoxen gottar sig på fågelbordet som någon snäll människa ställt ut. Det kan vara svårt för fåglarna att hitta mat på vintern. Därför flyttar många fåglar till varmare länder när det börjar bli dåligt med mat. Men talljoxen äter sådana frön som den kan hitta på vintern också, så den stannar kvar. Kobingo. Vårtbingo. Läskburk. Konservburk. Ekorre. Ekorren går inte i ide på vintern som till exempel björnen gör. Eftersom det är svårt att hitta mat på vintern så samlar ekorren mat på sommaren och hösten. Maten gömmer den i förråd som den letar fram på vintern. Smart, eller hur? Sno. Mata hästen. Fjällräv. Fjällräven behöver verkligen sin varma päls eftersom den kan leva på jordens kallaste platser. På vintern är pälsen extra tjock. Fjällräven har till och med päls under tassarna. Björn. Björnen tycker jättemycket om blåbär, berättar du för mig. Ja, blåbär, det är ju björnens godaste och de kan äta jättemycket. En tredjedel av sin kroppsvikt, ungefär 30 kilo bär kan en 100 kilo björn äta per dag på hösten. Det är massor. Jättemycket. Men om björnen äter så jättemycket och sen går och lägger sig, då måste den ju bli bajsnödig ganska fort. Björnen bajsar innan han går och lägger sig i det. För när han ligger i det på vintern, då är det nästan som att björnen tar en lång paus. Så han bajsar ingenting och kissar ingenting och dricker ingenting på ett halvt år.
Varg. Mygga. Svampmemory. Älg. Älgen är vegetarian och äter bara växter. På sommaren brukar den äta löv och vattenväxter, men på vintern håller den till godo med bark och kvistar. Snok. Om du klickar på simfötterna så får du... Älg. När djur har klövar är det som om djuret går omkring på tåspetsarna. Klövarna är hårda på utsidan och mjuka inuti. Bakom framklövarna sitter två mycket mindre klövar. De heter lättklövar och gör det lättare för djuret att hålla balansen när det springer fort. Fjäll. Myra. Myrorna bär hem både mat och byggnadsmaterial till stacken. De är jättestarka för att vara så små, och när det behövs så hjälps de åt. Björn. Björnen äter det mesta, till exempel blåbär, rötter och svamp. Och eftersom den är ett rovdjur så går den ibland på jakt efter andra djur, som till exempel myror, harar och renar. Honung gillar björnen förstås också att äta. På sommaren och hösten äter björnen jättemycket för att vara tjock inför sin långa vintervila. Tjenare! Naturen ska hållas miljövänlig. Jättebra! Batterier. Jättebra! Wow! Miljövänlig! Nu blir så ska det se ut! Wow! Miljövänlig! Nu var du duktig du! Vi ses kompis! Myra. Vet du vad som händer om man lägger en blå blomma på en myrstack? Ser ni? Den ändrar färg. Det beror på att myrorna sprutar ut myrsyra på blomman. Och det är myrsyran som gör att den blir röd. Fladdermus. Björn. Så här ser björnens spår ut. De stora framtassarna kallas ramar. De ser förstås inte alls ut som sådana ramar som vi har runt tavlorna, utan som stora tassar med långa kraftiga klor, 5 på varje tass. Thank you.
pappkartong. Konservburk. Igelkott. På hösten och vintern är det svårt för igelkotten att hitta mat. Då letar den reda på något gömställe och lägger sig och sover tills det blir vår. Många igelkottar lägger sig i lövhögar under täta buskar eller träd. Innan den går och lägger sig äter den upp sig ordentligt så att den klarar hela långa vintern utan mat. Älgspelet. Ser du pappas fina horn? Ska vi se? Okej då, vi ses snart igen. Skalbagge. Skalbaggen är helst vaken på natten. Då jagar den till exempel daggmaskar. Men oj vad skalbaggen får kämpa. Masken är ju mycket större och väldigt slingrig. Men skalbaggen ger inte upp. Hjälp nyckel. Flatt. Myra. I en myrstack bor det massvis av myror som har olika arbetsuppgifter. Några bygger på stacken. Andra vaktar den mot främlingar och inkräktare, medan en del passar de myrägg som drottningarna lägger. På vintern sover myrorna tätt ihop nere i stacken för att hålla sig varma. När vårsolen börjar värma vaknar de och sätter igång att arbeta igen. Snäcka. Dagmask. Dagmaskens favoritmat är löv. Den tar med sig löven ner under jorden så att de får förmultna ett tag innan den äter upp dem. När masken bajsar har löven blivit i jättefin jord. Jorden kan man sedan använda till trädgårdslandet. Därför är det bra att ha mask i komposten. Plast. Ekorre. När ekorren har suttit i träd och skalat en kotte ramlar den ner på marken där du kan hitta den. Så här ser en kotte ut när en ekorre har kalasat på den. Mata hästen. Glasburk. Fluga. Skalbagge. Det här är en jordlöpare. Den är en sorts skalbagge. En skalbagge kan bli flera år gammal. På vintrarna gräver den ner sig i jorden och kommer fram igen när det blir vår. Man säger att den övervintrar. Kurragömma med räven. Älg.
Älgens bajs ser olika ut beroende på vad den har ätit. På sommaren äter den lättsmälta löv och växter. Då ser bajset ut så här. På vintern ser det ut så här. Då är maten lite mer hårdsmält. Då äter den till exempel bark och kvistar. Nyckelpiga. På vintern sover nyckelpigorna tillsammans. Ofta vilar de under barken på något träd eller på något annat ställe som är skyddat från väder och vind. Nyckelpiga. Nyckelpigor äter bladlöss, så det är jättebra att det finns nyckelpigor i våra trädgårdar. Nyckelpiga. Förr i tiden trodde man att nyckelpigans prickar visade hur gammal den var. Fast nu vet man att det inte är så. Prickarna visar för andra nyckelpigor vilken art just den här nyckelpigan tillhör. Nyckelpigans svarta och röda färg är en varning till alla djur som kanske skulle vilja äta upp den. Det är nämligen så att alla nyckelpigor är svagt giftiga. Det gör att de inte smakar så gott. Så det är hyggligt av nyckelpigan att varna djur som vill äta den. Men tjenare! Naturen ska hållas ren. Nu blir djuren. Supsås ska det se ut. Nu blir miljövän. Nu var du duktig. Vi ses, kompis. Hejsan. Klicka på ryggsäcken. Klicka på bajset och lägg det i rabatten. Så får du använda krattan för att ta bort blommor. Hästbajs. Nyckelpigebajs. Ugglebajs. Använd krattan. Tänk om jag var en fluga. Tänk om jag var en stackars fluga som alla tyckte var irriterande. Irriterande bara för att man är lite kvick och surrig och vill vara med. Speciellt irriterade skulle de bli om de var på picknick. Och extra arga skulle de bli om man råkar gå i deras mat. Då blir de riktigt arga.
Till och med mina gamla kompisar skulle vilja slå mig med en frugsmälla. Men det vet man ju hur svårt det är att träffa en fruga. Frugor är ju så himla kvicka. Och eftersom jag skulle ha så stora ögon så kan jag lätt se åt alla håll. Jag var en snäcka. Då skulle jag ju jämt ha ett eget hus på ryggen. Vart jag än gick skulle jag ha det med mig. Jag skulle kunna krypa in i det när jag ville, om jag blev trött eller om det började regna. Och jag skulle kunna sätta huset var jag ville. Jag undrar om inte jag skulle sätta upp det utanför en glasskiosk då. Fast snäckor och sniglar kan ju inte gå speciellt fort i för sig. Det skulle ta väldigt lång tid för mig att gå någonstans. Ja, men då fick mina kompisar helt enkelt vänta på mig. Och just ja. Snäckor har ju sina ögon på spröt. Det skulle vara konstigt. Men praktiskt. Om det stod några och pratade hemlisar bakom ett hörn så skulle man lätt kunna tjuvkika på dem. Jag var en spindel. Oh, vad mycket roligt jag skulle ha. Först skulle jag köpa en massa olika snygga skor. Sen skulle jag utmana mina kompisar på fotboll. De skulle inte ha en suck. Om vi fick lust att spela badminton och inte hade något nät så vore det plättlätt att spinna upp ett. Vilken proffsig dag det skulle vara. Och tänk om vi sen skulle leka kurragömma. Lycka till och hitta mig. Jag hittar bajs. Och det bajset ser ut så här.
Lite som människobajs faktiskt. Fast då skulle det vara en liten människa som hade bajsat ut det här då. Eller en vanlig stor människa, men en väldigt liten enda, jag vet inte. Men det är ett litet djur som har gjort det. Det här bajset. Ni kanske till och med har sett sånt här bajs i en trädgård någonstans. Den här lilla söta bajsaren, jag tycker att han är jättesöt. Han äter vad som helst, nästan. Han kanske hittar en mask som han äter upp. Eller lite insekter och en svamp. Och till och med en gammal fisk. Men den mår inte bra av att äta sånt här. Och nu börjar det ju bli höst och lite kallt. Så då tänker den här bajsaren gå och lägga sig. Då rullar den ihop sig och går i dvala, heter det. Den kanske gör det i en liten lövhög eller under några buskar. Om ni vill ha en liten ledtråd på hur den ser ut, så tar man en sån här plus en sån här. Ja, nu vill i alla fall jag träffa det här djuret. För jag tycker de är väldigt fina. Man måste ha handskar. Så man inte sticks. Hallå du. Din lilla ljuvliga. Titta vilken fin igelkott. Du verkar lite trött, hör du. Det är dags för han att gå och lägga sig. Det är höst snart och vinter och då måste du sova. Han är bara 2 månader gammal. Och när han föds, då har de inga taggar alls. Men så, nu ser jag att han redan har fått så många fina. Den är riktigt vass, man måste ha handskar. Bajset. Det är i alla fall bajsats av någon som har varit på värsta kalaset. Titta vad mycket det är. Eller också han har gått och hållit sig i flera veckor så att det kom jättemycket på en gång. Men jag tror att han har varit på gräskalas för att det är mest gräs det här djuret har ätit. Och det luktar ingenting heller utav den här mockan. För man kallar det här bajset för mocka. Det här djuret har horn också. Men det stångar inte människor om man är snäll mot dem. De är jättesnälla de här. Så här ser hornen ut. Och i den här är någon som har borrat hål i för att den ska göra det till någon trumpet. Vilken dålig. Och pälsen då? Jo, kolla, den kan ha massor med olika färger och mönster på de här djuren. De brukar ha namnen också. Det brukar vara namn som Rosa och Gullros. Ja, nu är det ganska lätt va? Men ni ska ändå få se ändan på ett sånt här djur, precis där bajset kommer ut. Ja, nu har ni säkert allihop räknat ut vad det är för sorts djur som har bajsat det här lasset. Ni får fundera lite till, så ska jag dricka ett glas mjölk. Mm, det är gott med mjölk. Ja, nu ska jag avslöja vad det var för djur som har ätit så mycket och bajsat så mycket. Det var ju en ko. Och det här är en ko, fast en liten ovanlig. Skotsk höglandsko heter det. Eller Highland Cattle. Och den har sån här päls för att det är bra att ha när det är väldigt kallt och blåsigt. Gissa bajset! Gissa bajset! Kolla vilka små bajs! Supersmå, som små fläckar bara. Om
det ska vara så här lite bajs, det är väl ingen idé att gå på toa alls nästan om det kommer så här lite. Det är lite brunt och lite vitt. Och luktar ingenting. Men jag har väl för stor näsa för så små bajskorvar. Och den äter bland annat såna här. Flugor, just det. Och när man tittar på bajset så kan man förstå att det är ett ganska litet rovdjur. Och vet ni hur många ben den här bajsaren har? Den har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken ben. Ur ändan på det här djuret kan det inte bara komma sånt här bajs. Det kan komma en tunn tråd också. Med den där tråden spinner de fina nät. Nu är det lätt, va? Jag ska ge en ledtråd till. De ser dåligt. Ja, de ser ungefär som om jag skulle ha solglasögon fast det är mörkt. Då ser man rätt dåligt faktiskt. Har ni gissat? Ska vi kolla på djuret? Det var ju en spindel. Och det här är en korsspindel. Förr i tiden trodde man att de här var farliga för oss. Men det är fel. Det kanske kan göra lite ont om man blir biten av den, men det är inget farligt. Härligt. Häll ner dina bär i maskinen. Wow, haha, jippi, det är den största tårta jag har sett. Mm. Mumsigt. Du är en riktig polare, du. Avsluta. Avsluta.